Karin Jämtin, Expressen och Demoskops nya mätning visar en liten uppgång för Socialdemokraterna med 1,5%. Vad har ni gjort rätt den senaste tiden? Man ska alltid vara försiktig med opinionsmätningar och det här är såklart en opinionsmätning. Det är väldigt lite i den här mätningen som är statistiskt säkerställt, men man kan väl kanske mäta ut att ansvarstagande belönas i den här mätningen. De partier som har varit med och varit mest drivande för samarbete har gått lite grann uppåt ändå. Men det är en mätning och det är alltid svårt att dra stora slutsatser av dem. Samtidigt så ser vi att det har hänt väldigt mycket inom politiken. Decemberöverenskommelsen är bruten. Ni har ingått en överenskommelse med oppositionen om flyktingarna. Och samtidigt har vi en pågående flyktingkris. Varför tror du inte väljarna påverkas mer ändå av det som händer? Jag tror att det händer väldigt mycket i politiken, men det händer ju också väldigt mycket i alla våra liv, tänkte jag säga, väljares liv också för den sakens skull. Och jag tror att många känner att det är långt till nästa val och att man kanske därför lite grann vänta med att fastställa exakt vilket parti man ska rösta på. Då händer det inte så mycket i mellanvalsperioder. Och till sist, i demoskopmätningen för november så ser vi en nedåtgående kurva för Moderaterna som är statistiskt säkerställd sedan juni. Hur tolkar du detta? Ja, man kan nog tolka det på lite olika sätt. Jag skulle tolka det som att det är ett otydligt ledarskap som faktiskt hittills har valt att kliva lite in och ut i att försöka ta ansvar för den svåra situation som Sverige sitter i. Man var otydlig i början om man skulle stötta, se till att budgeten gick igenom nu i november-december i år här på nationell nivå. Och man har också varit lite otydlig om man vill ta ansvar eller inte i den här svåra tiden. Och jag tolkar det som att svenska folket vill att politiker tar ansvar och Moderaterna har inte tydligt velat ta ansvar i det här sammanhanget.